Varmt välkommen till volvosweden.se och våran YouTube-kanal. Ja, idag är det ingen direkt någon skojig video här. Jo, för de som har rosthål och ingen svets, då är den här videon jättekul. För vi har fått ett rosthål precis här nere vid hjuluskanten. Det här hundbenet här. Och det är det där vi ska fixa idag. Och vi tänker fixa det här utan hjälp av någon svets. Så att det här blir ju ett alternativt sätt att laga ett rosthål på. Ja, ni får följa med på den här videon. Vi kör igång på en gång. Ja, vi börjar ju med att ta av hjulet här och lyfta upp bilen på pallbockar så vi kommer åt det där stället där det är rostskadat. Så ja, eftersom vi ska hålla på bakhjulen där, så då slänger jag upp en planka på framhjulen. Jag kan lägga under den här plankan. Och sen slänger jag även upp en annan på den andra sidan. En lite mindre planka på framhjulet där innan vi lyfter upp den. Ja, ni ser ju att jag har ju skickat på nya bromsskivor och lite nya belägg där och sådär. Men nu ska vi ju slipa och hålla på att kapa här. Så att vi lägger på något som skyddar den här fina bromsskivan här lite grann. Lite sådär. Så att vi inte får något smuts emellan beläggen och sådär. Och nu tror jag vi tar bort innerskärmen här. Ja, vi tar bort innerskärmen där och den är ju fast med lite så här plastmuttrar och lite nitar lite här och där. Så att ni får följa med och ta bort de här. Bara skruva loss. Plastmuttern här då. Och sen den tredje och sista har vi då här. Sen ska vi ta bort de här nitarna också som sitter här, ser ni. Dels har du en nit som håller innerskärmen på plats där. Och sen har du en lite där strax ovanför. Och sen finns det några nitar även här. En där. Och ja, det är mer då. En som inte syns är jättebra, men den sitter där. Så att de 4 ska vi ta bort. Och det här kan ju behöva borras ut. Så vi ska se om vi kan försöka att borra ut de här nitarna här. Och sen tar vi de andra 2. Så. Bara så att de liksom börjar snurra nitarna, då är de liksom ganska väl lossade ändå. Så ska vi hämta verktyg för att ta bort dem där. Så, då har vi den första niten borta där. Och sen tar vi den andra niten här nere också. Så man får liksom vara lite hårdhänt här när man lossar de här. Så där ser de ut. Så, och sen tar vi den här alldeles vid tröskeln här också. Och här får man ju vara lite hårdhänt som sagt då.
Så där. Då har vi nog fått bort alla nitar och muttrar på vad gäller innerskärmen här. Så då ska vi ta och försöka ta bort innerskärmen helt och hållet här då. Där ser ni att det är en till nit här uppe. Så. Nej. Då kör vi vidare med att försöka lossa innerskärmen här då. Så. Nej, utan. Där visar. Ja, så. Då har vi fått ur hela innerskärmen här då. Och då kan vi se här lite grann hur det ser ut här inne. Och här är lite rost här inne bakom här ser jag. Så här är det ju perfekt möjlighet nu att rengöra det här och sätta på lite rostskydd på det här sen. Så. Då ser vi här att vi ska ju försöka få bort den här tröskeln lite grann. Men den här tröskeln lär vi vara lite försiktiga med när vi tar bort. För att de här klipsen som fäster den här tröskeln, de är inte billiga. Så de här klipsen vill vi helst spara, de som håller den här tröskeln på plats. Och det är frågan det om vi är tvungna till och ta bort hela tröskeln eller hur det är. Ja, jag tror nästan vi är tvungna till det för att det här är ju så pass. Ja, vi ska fundera lite grann när vi fortsätter. Då ser vi under tröskeln här, eller så är tröskeln sitter ju med de här klipsen här. Ni ser en sitta här. Och de här är inte så jättebilliga, men vi ska se om vi kan försöka få ut dem där hela. Och försöker ju bara slå in den här mittenpluggen ifrån de där klipsen. Då ska den kunna lossna rätt så lätt den där. Så då fick vi i alla fall ut den ganska så hel här ser det ut som. Vi ska bara hitta den där plutten som vi slog in. Den ska vi ligga bakom tröskeln här någonstans. Jag kan se. Jag kan skaka ut den lite grann här kanske. Nej, den kommer nog säkert sen. Och då tar vi den andra här. Det sitter en alldeles här uppe i det här hörnet här också. Ja, den var ju inte helig från början i alla fall, så det spelar ingen roll. Den var rätt trasig, men vi lägger den till samlingen med skruvar i alla fall. Ja, så har vi några stycken här. Det är 2 till tror jag att det är. 1, 2 ser jag. Ja, sånt tar vi också bort. Så lokaliserar vi centerpiggen här. Slå lite försiktigt. Så. Ska se. Ja då, den fick vi ut alldeles hel här känner jag. Ja. Det gäller att få ut centerpiggen också. Och sen har vi den sista kvar då. Den som
sitter här. Den som håller i liksom 2 stycken trösklar. Den tar vi också bort här. Här har vi center. Den var lite hårdare än där. Ja. Kanske kommer ändå här. Det känns ju som vi kommer misslyckas. Få ut den där. Där var den. Nej, vi fick ut en hel. Med centerpiggen. Och allting här. Ser ni? Centerpiggen sitter kvar här. Så att det var bra. Då har vi fått ur alla klipp på den sidan här. Så då ska vi gå och kika innanför dörren här då. Så där ser ni den här gummilisten här. Den här ska vi försöka att ta loss igen så att den är hel den där. Jag ska gå och kika på andra sidan för sig. Det är som typ piggaren sitter med här. Så, då har vi fått bort. Och ser ni bägge hålen här. Och piggarna sitter här. Så har vi fått ur själva listen därifrån då. Så att inte den är i vägen. Nu kommer vi till det klurigaste här. Och det är bakom den här på övre tröskeln här så sitter det liksom clips här. Och de där är ju snordyra. Vissa tar ju över 70 spänn för dem där, de inte mer styck. Så att de här vill vi försöka att få dem hela, och det är ju inte lätt alltså. Jag ska försöka och hitta in bakom. Man ska kunna skjuta tröskeln. Ska vi se åt vilket håll blir det då att antingen det hållet eller det hållet. Ja, jag ska se. Så, trycka upp den här lite grann. Då kan jag känna liksom att det, ja, den kan nog ha lossat lite grann där. I alla fall ett clips. Ska se om vi kan. Ett clips är lossat och det är helt, det känner jag ju. Och sen fortsätter jag här och försöker att känna lite grann här. Ja, vi ska se om vi lyckas med det här. Jag känner att det sitter en här också. Ja, jag får hålla på ett tag här så får jag visa sen hur klipsen sitter när vi får loss dem. Sådär, nu fick jag ju loss ett utav klipsen. Och man ska faktiskt skjuta in tröskeln. Vi ska se om vi kan göra det här, om det går bra. Men den här klipset, det är ju faktiskt helt, vad skönt. Ett utav dem där i alla fall hela. Och här kan man försöka att spara så många klipp som möjligt. För att de här är
De här är alltså inte så där jättebilliga. Och där fick jag ut det andra klipset också. Det är också helt... Ja, skönt. Två klips. Nej, det satt ett fjärde. Det satt ett fjärde klips här. Och det gick ju då sönder här. Som ni ser. Och det var det som satt längst in här. Det var det som gick sönder. Ja, men 3 av 4, det tycker jag är ganska hyggligt ändå faktiskt. Så, då har vi ju en perfekt yta här att komma åt. Och kapa nu om vi behöver. Och ja, spackla och allting vad vi nu ska göra för någonting. Så vi ska försöka klura ut hur mycket vi behöver kapa av det där rostiga där. Och vad som vi kan slipa metallrent. Det är det vi ska klura ut nu då. Så att vi börjar väl snart igen med att kapa det där. Eller jag tror att det kan vi nog slipa ganska metallrent här nere. Så att vi slipper hålla på med det här hålet. Och så kapar vi då precis ovanför den här fyrkantiga hålet här. Kapar vi bort här. Ända upp till precis just där ungefär. Ser ni? Där kapar vi. Vi tar fram kapskivan här och kör igång. Ja, nu ska vi börja kapa här. Jag har tagit fram kompressorn här med den här grymt fina tunna kapmaskinen här. Och den här har vi då lite några droppar utav symaskinsolja i den där innan vi kör igång den där. Jag kom på en annan grej också. De här klipsen här. Det kommer ju ändå sluta med att jag är tvungen att köpa nya klips i alla fall. För att de där centerpiggarna, mittenpiggarna, de har ju åkt in bakom hålet här, bakom tröskeln här. Så att de kommer ju aldrig få ut. Så att hur det än gör tror jag så kommer det ändå vara tvungen att köpa nya klips där. De här svarta vet ni. Så ja, det var bara en liten komplettering där. Men om vi startar kompressorn nu då. Och sen ska vi kapa lite grann ut hålet där. Och ni har ju sett märkningen där vi... Där ska vi kapa. Ja. Så jag ska ladda upp kompressorn här lite grann. Så kör vi. Så, då kör vi då. Den här funkar ju riktigt fint den här. Ja. Då tror jag vi har kapat färdigt här. För det här har vi ändå ganska så lätt till att slipa metallrent här.
Det är ju lite rost här så att jag spar den. Släpper jag hålla på och göra om det här hålet här. Så jag tycker det blir bra, ja. Så, ska vi se här. Jag har lite ström också. Här kör vi. Så där, då har jag köpt lite sån här aluminiumnät på Biltema. Du kanske ser artikelnumret där. Jag skriver ner det i beskrivningen nere om ni inte ser det. Så att det här ska vi lägga på här och sen ska vi ta och spackla då med glasfiberspackel här då. Och då har ni också artikelnumret där. Jag skriver det också ner i beskrivningen om ni inte ser det. Så, vi kör väl igång här. Jag ska blanda lite spackel till att börja med här. Så kör vi igång och spacklar första lagret här. Nu ska vi först och främst malla ut här hur mycket vi ska ha. Och jag tror att vi kör en liten bit upp här. Jag tror inte att det går att lägga på baksidan. Utan, nej, vi kör på framsidan här. Ska vi se här, vi ska ha lite grann här, va. Ska se. Då har vi ju ungefär där. Ungefär där tar vi. Ja, lite plus och minus här och rörarmen på här. Och då har vi ju, ja, precis just så där, va. Vi kan ta lite grann in så här. Ja. Och då tar vi och klipper ungefär där. Ja, precis. Det här blir nog perfekt det här. Vi tar lite längre upp. Så, va. Exakt. Det där blir jättebra det där. Sen får vi ta en liten sväng till här vid skärmkanten här. Som sagt, men jag tror det där blir bra. Ja, då kan vi börja blanda lite spackel här så kör vi vidare. Så där blir det då första lagret här. Och nu ska det här få fästa sig lite grann. Så ska vi se om vi kan slipa ner där. Nu kunde jag inte starta kameran för det var ju så geggigt att hålla på med det där. Men jag tror att det där blir bra. Det kommer nog att fästa sig ganska bra det här. Så nu har jag sparat det lilla hålet där. Så att vi slipper hålla på och borra på det där. Så jag vill låta det här torka nu. Får vi se. Ja. Och nu har jag också gjort en liten bit även till skärmkanten här. Och den här biten tänkte jag vi skulle vika över lite grann. Så att den håller sig på plats här. Så att det här kommer ju bli perfekt det här.
Och hårt kommer det bli. Det kommer aldrig mer rosta heller. Så nästa gång man får laga här, då är det ju svetsning som gäller. Om man nu vill fixa det. Men då är ju säkert den här Volvon över 30 år. Så att då får man se om det är värt att hålla på. Ja, men vi kör en liten spackelvända här och kör den här skärmkanten nu tycker jag. Så då har vi även fått på så att det blir en skärmkant här också. Så det där blir ju perfekt det där. Det här kommer bli hur bra som helst. Så det kanske inte ser så roligt ut just nu, men jag lovar att det här kommer ju att bli riktigt, riktigt bra sen när det är färdigt. Hoppas vi. Ja, medan vi väntar på att det torkar här så kan ni trycka tumme upp här på videon. Och ni som inte prenumererar, passa på att göra det nu. Dagen efter, nu har det här torkat under natten här. Det är ju alltså stenhårt det här. Det blir ju som... Ja, det är ju hur hårt som helst. Så vi ska slipa ner det här så att det blir slätt och fint det här. Och sen ska vi kasta på ett annat litet spackel. Så, någon slipning, det kanske inte är så roligt att titta på. Så jag slipar det här och sen startar vi kameran och får vi se hur det här blir. Ja, vi kör vidare. Så, det blir en bra början det här. Nu kan vi ta och skicka på det andra spacklet, det zinkspacklet. Det är ju, jag tror faktiskt det är lite hårdare. Så att ska försöka att lägga på de här kratrarna här som är här. Ja, det är lite jobb kvar med det här så att det är bara att köra på. Ja, desto mer förarbete man gör med det här, desto bättre kommer det att bli. Så säger de i alla fall, experterna. Nu är man ingen expert på det här, men vi måste ha en spackelspade när vi spacklar. Och det gör vi med en sån här. Tar väl en rätt så hygglig spackelspade här. Ungefär någonting i den här modellen. Så, en perfekt spackelspade här. Och så måste vi ha någonting att lägga spackel på också. Och idag får det duga med att baka spackel på en pizzakartong. Det blir nog bra. Jag vet inte om jag törs släppa ut den här videon snart. Det är bättre att man gör någonting åt rosten än att inte göra någonting alls åt den. Så att så ser jag det på det i alla fall. Då ska vi se. En klutt med spackel. Och det här är ju sån här zinkspackel. Det här är ju bra för att lägga på rostiga skärmar. Nu har vi i och för sig inga rostiga skärmar, för nu har vi kapat bort dem. Men det är det här spacklet jag har, så då kör vi det. Ja. Och sen ska vi ha lite härdning också på det här. Så ungefär.
Så, och sen lägger vi på det här, så att jag stänger av er nu, för nu kommer jag bli alldeles kladdig här om händerna här, så att vi startar kameran igen snart. Ja, då har vi spacklat på lite zinkspackel här då, och där har jag lagt på även innanför skärmkanten här också och här bakom, så att det är skyddat där ifrån, ja, när det blir smutsigt och regnigt och så kommer det inte hamna bakom och samlas i en fuktpöl där bakom. Men ja, vi låter det här torka igen då, så får vi slipa ner det här lite sen. Får vi se om det blir en vända spackel till sen efter det. Det rör sig sakta framåt. Ja, medan det här torkar vidare det här, så kan vi kika lite grann på övriga ställen här. Här har vi då också ett ställe här som är lite rost på passagerardörren här. Så där tänkte jag att vi skulle ta bort den här listen här, ta bort den och sen försöka göra samma sak som vi gjorde här med tröskeln. Ja, men det här är ju ett bra sätt om man nu inte ska eller kan svetsa eller ha svets, eller man inte har råd att köpa en svets, eller man inte har råd att lämna in bilen till en svetsare. Hellre att göra någonting än att inte göra någonting alls, som sagt. Så vi får hoppas på att det här blir bra det här, men jag tror det. Ja, under tiden spacklet torkar här lite grann, så då kör vi lite annat. Hela kanten här på skärmen är det bara flagnar såna här färgflagor överallt här, så att jag ska göra rent där och sen skickar vi på lite lack på det här. Kanske lite grundfärg först, bara på skärmkanterna här. Så att det syns ju att bilen är ju, ja, vad är det nu, snart 25 år. Så, eller vad säger jag, snart 20 menar jag. Vi ska göra rent det här lite grann, skärmkanterna, och sen skickar vi på lite sån här rostskyddsprimer på det här, så får det torka innan vi skickar på en skvätt med riktigt sån här billack. Så vi kör lite aceton först och rengör det här. En liten bubbla också, ser jag, men jag kan hålla på hela dagen om jag ska ta alla såna här små bubblor på den här, och det gör vi inte, trots att man har sådär att man är svårt att sova när man inte gör det ordentligt. Men ja, så. Och sen ska vi köra då lite sån här, bara lite rostskyddsprimer som de hade på Biltema förut. Jag vet inte om de har det nu heller, men artikelnummer har ni där. Så kör vi på det här. Och det här gör vi lite grann sånt här medan vi låter spacklet torka. Kan man använda tiden till lite annat. Jag har ju också gjort rent lite grann här inne och kört med stålborste här inne och skicka på lite sån här rostskyddsmedel här inne. Så lite sådana saker medan det här eländet torkar. Så vi kör på lite rostskyddsprimer. Så va.
Nej, jag har ju köpt en sån här burk. Det är ingen sponsor till kanalen. Utan jag köpte den här med fel kod. Ja, det kanske innehåller någon felkod den här. Färgkoden 455. Har vi kört med. Så där va. Så. Ja, då börjar vi slipa ner det här då. Så, det blir en till spackling här. Det är en liten krater här. Sen jag slipar igenom lite där. Slipar igenom lite här. Ja, så det blir en till vända här. Så vi kör en spackling, slipar ner det. Så startar vi kameran sen igen när det är färdigt. Så då har jag ett, vad är det för något? 600 tror jag det är. 600 papper här. Doppar vi det i lite vatten här. Och sen kör vi lite. Bara med, du behöver inte trycka någonting utan det här ska sandpapper liksom helt och hållet bara slipa ner så att det blir jämna ytor här. Jämna kanter. Så att det här kan vi ju köra lite försiktigt med. Det blir jättebra det här. Och det här med slipning, det kan man hålla på med hur länge som helst om man vill. Det kan ju ta en vecka det här om man nu vill det. Innan man blir nöjd. Men någonstans måste man ju liksom, någonstans får det räcka. Så vi fortsätter att ta till här med slipa lite runt om här. Så startar vi sen när vi lägger på grundfärgen snart här. Så, det får räcka. Nu har vi lagt ner rätt så mycket tid här på förarbetet här. Fast det är som sagt, vi skulle kunna ha lagt ner 20 timmar till. Inga problem. Om inte mer. Men vi avslutar här. Nu är det jättelent här. Inga kanter alls här. Så det här blir ju perfekt det här. Så, då tar vi fram lite aceton här så ska vi ta och rengöra ytan här innan vi sprayar på skit också. Där kanske vi skulle ha tagit lite mer här. Ja, vi får se. Så kör vi lite med aceton här. Och rengör ordentligt. Så att det blir åtminstone rent från alla fettfläckar här.
rostskyddsprimer. Så låter vi det torka en stund innan vi lägger på ett till lager med lite primer. Så vi är väl där en 10 minuter kanske. Då kör vi på ett till lager med primer då. Så va. Vi nöjer oss där. Så, och sen kör vi då den riktiga lackfärgen här då. Så där. Ska vi också ta kanske 2 lager till på det där. Jag tror att man kan se en liten kant här. Jag vet inte om det kanske syns på kameran också. Jag ser inte det jag på kameran, men här syns det en liten kant, och det är ju där jag fäste aluminiumnätet. Så en liten mikromillimeter kant där, det får man ju liksom ta då. Ja. Och jag vet inte om man ser det på kameran. Kanske. Ja, medan vi väntar på första lagret ska torka så trycker jag en tumme upp på videon. Ja, jag tar ett andra lager här då. Så där. Ja, det blir nog bra där. Ja, det absolut tredje och sista lagret kör vi med, vad sa vi nu, fel kod, 455. Ja, det blir bra. Så där va. Här får du duga det där. Och nu ska vi då låta det här torka kanske en timme, 2, kanske tills imorgon. Vi får se om vi kan försöka slänga på lite klarlack då det här har torkat rätt så skapligt här. Så det är väl det som är kvar här, tror jag. Vi kör ingen polering eller något sånt där, utan bara vi slipper det här hålet nu, så då är vi ju glada. Ja, då kör vi lite klarlack på det här då. Jag brukar lägga på bara ett litet tunt lager, det första jag gör här. Bara tunt.
ungefär så där. Så när man lägger på andra laget sen ska det liksom bli och lite klibbigt så att det inte rinner. Så tar vi andra laget om en 5-10 minuter ungefär. Då har det nog säkert gått åtminstone 7-8 minuter där någonstans. Tittar på. Runt 10 minuter. Då kan vi öka på lite. Så, då kan man trycka på lite hårdare. Jag tror att jag nöjer mig med 2 lager här. Kanske inte blir så apelsinaktigt efteråt. För jag tänker inte efterpolera någonting utan jag låter det vara så här nu. Det kanske blir en vaxning sen till sommaren här på det här, men då har det ju härdat ganska bra det här. Så nej, vi nöjer oss där tror jag. Så ja, jag tror jag kommer på ett litet sätt här att återvinna de här klipsen här. Kanske man slipper köpa dem i alla fall för 35 kronor styck här. Vi ska se. Ser ni här? Då har jag ett helt klips där men utan sån här centerpinne. Men då använder jag en liten nit där istället, en popnit. Så har vi den här, så bara skickar vi in. Och det funkar ju så bra på den här sidan. Här ser ni, den sitter stenhårt där. Så jag ska försöka knipsa fast allt det här. Får se om det funkar något bra här med popnitar här. Ett tips, om man har fortfarande kvar de här delarna av klipsen så är det ganska bra. Så då ser vi ju den här popniten där. Ska försöka sätta den på plats medan den är kvar här. Ska vi se om det funkar här. Det funkar i alla fall på den yttersta. Sitter som berg. Där sitter tvärbra den där. Ja. Så har ni delar av klipsen kvar så kan man ju göra på det här viset. Så spar man in, jag menar 3 stycken såna här små plastklipp så blir det över 100 spänn. Det är sjukt. Ja. Ja, vi kör vidare här får vi se. Och nu vart det ju jättebra med tröskeln. Sen det vart ju super där. Och inga repor heller när vi satte på den här tröskeln. Så det funkar ju klockrent. Skönt. Så vi kör igång med innerskärmen här då. Så är vi klara sen. Så jag tänkte att ni skulle få vara med på en sån här popnit i alla fall. Eller ja, farsan kallar de här för popnitar. Jag vet inte om de heter det. Han var plåtslagare. Så om någon borde veta vad de heter. Popnitar kallar de här för. Nitar är väl det vanligaste. Men snitsar man till det lite så popnitar. Så. Och sen pumpar man då flera gånger på den här. Ja, den här är ganska lätta de här, eftersom den här är lite mer utav, jag tror de är aluminium de här. Så där då. Då sitter hela innerskärmen här. Vad bra det blev då. Så där, då har vi ju lagat rosten här på skärmkanten här nere vid tröskeln. Det vart ju riktigt bra där faktiskt. Så nu ska ju det bara få vara i fred ett tag och liksom härda i solen. Så att jag har ju kört ut den här ute i solen lite grann här. Så får det torka lite mer där.
Men det har varit ju bra där, så att gilla gärna klippet, tryck gärna en tumme upp. Glöm inte prenumerera, så hörs vi i nästa video. Tack för mig. Hej!